Välbesökta visningar och snabba budgivningar har länge varit det rådande tillståndet på bostadsmarknaden. Men det kan ha skett en avkylning enligt bostadssajten Booli.se som tittat på hur många bostadsaffärer som slutat med budgivning under den senaste månaden och jämfört med samma period under 2015 och i fjol. I hela landet har det blivit färre budgivningar och man kan också se att i Göteborg och Stockholm säljs fler bostäder där priset fått sänkas. Det är ju många som undrar, vad händer nu? Hur ska det bli? Ska katastrofen komma nu? Nej, men det som kommer nu, det är återigen en normal marknad. Och det är ju bra för alla parter. Det blir bättre affärer för säljarna. Köparna har haft mer tid att tänka och mäklarna mer tid att informera. Så att jag tror vi kommer in i en bra marknad. Finansminister Magdalena Andersson flaggade igår för att en sänkning av ränteavdragen är att vänta. Och största oppositionspartiet Moderaterna säger sig idag villiga att inleda blocköverskridande förhandlingar om bostadspolitiken, bland annat om ränteavdragen. Frågan om ränteavdrag kan inte ses isolerat, utan de bostadspolitiska problemen är så mycket större. Och då måste man vara beredd att diskutera fler lösningar. Och där kan ränteavdragen vara en del, men man ska inte tro att de ensidigt löser problemen på den svenska bostadsmarknaden.